är två små gåsapågar. Och när matlusten oss plågar vet vi inget bättre än att äta gås. Vi är två små brak för maten och vi länsar alla faten varje gång vi bjuds på en höstekt härlig gås. Ja, yes, yes, yes. Det finns inget som går upp emot en gås. Oh yes, yes, yes. Med svartsoppa och sås och kross.